Sen hon var jätteskum i morse när vi satt och åt frukost. Tyst får titta ner i backen. Ja, det kändes som att han inte ville ha oss där. Stämningen i gänget, det kändes att den inte var på topp. Jag tror att det var mycket känslor efter valet. Det blir så påtagligt. Jag tror att alla kände av det. Men vi frågade ju Sven-Arne, jag och Ann-Sofie, om det var någonting som hade hänt. Ja, då sa han det, att han kände sig pressad, att Linda hade pressat han igår. Så att han, det här med att han ska visa mera känslor och ge oss mer komplimanger. Och... Har du någon aning om vad han tycker om dig? Nej, jag vet faktiskt inte. Ska du säga det då? Vad tycker du egentligen om honom? Är det obehagligt det här? Ja. Jag känner han bara att det blir för mycket för han, så då backar han istället. Sista valet var väldigt jobbigt. Då drog jag mig tillbaks. I mig själv var liksom stängd in mig lite grann. Och det kände jag tjejerna naturligtvis. Perfekt där. Självklart så vill man känna sig utvald och speciell. Men någonstans så måste man vara realistisk också. Att det är hans sätt att vara. Man kan liksom inte förändra någon. Det här är ju en stor press för honom. Kommer det ramla? Oh! Jag måste komma ner djupare då. Det händer inte så himla mycket. Jag tror att det finns en i gruppen som tar mer plats än oss andra. Det är inte lätt att dunka där. Alltså, jag har ju tänkt tanken att jag måste kanske ta mer plats. Men samtidigt, det kan ju vara kvävande också. Att någon tar mycket plats för honom. Så det gäller ju att hitta en balansgång där, tänker jag. Men jag har ju ingen aning. Absolut inte.